vet inte riktigt om jag förstår. Nej, men alltså så här, om du är så här, du är inte så känd som fysisk person, men du är ändå känd liksom som karaktär, inte som karaktär en annan Jonsson, men du är ändå känd som författare liksom. Du är känd på, du är ändå känd på ett visst vis liksom. Med namnet menar du? Ja, precis. Ja, ja. Alltså det som är en fördel med det är ju att allt blir lite lättare, typ har man en idé, vill få med sig någon eller vill typ sälja in någonting till typ någon tidning eller så. Alltså då är det ju mycket lättare om någon där vet vem det är liksom. Men återigen så jag känner att jag svarar så tråkigt, men jag har inte tänkt på att jag har, ja, nej. Ja, vi har en fråga där bak. Jag är lite nyfiken på din skapandeprocess och liksom syn på kreativitet. Brukar du liksom först ha idén att så här, men det här vill jag teckna en serie om för att det är orättvist eller roligt? Eller brukar det vara tvärtom att det resonemanget leder upp till någon slags komisk slutkläm av sig själv? Alltså jag tycker ofta att grejer blir bäst om det är så här, någonting man har gått och tänkt på länge typ, och gått och antingen stört sig på eller liksom tänkt såhär, men varför är det inte så här eller vad det kan vara. Och att det får liksom, det får ta sin tid i huvudet. Att man får gå liksom och fundera på någonting ett tag och sen så är det liksom färdigt för att man kan sätta sig och jobba med det. Eller att man börjar jobba på någonting och märker såhär, men det här måste gå lite mer tid, jag måste väl tänka lite mer. Men ofta så är det ju så att man har alla de här tråkiga deadlinesen liksom, att nu måste du tycka någonting. Jag tycker ingenting just nu, eller om det här som ni vill att jag ska tycka någonting om. Och då får man väl försöka hitta hela tiden någon ingång som ja, men det är någonting, alltså man försöker hitta någonting i allt som man genuint bryr sig om liksom. Det tror jag är liksom enda sättet att palla göra grejer och så. Men det absolut, jag tycker det är absolut roligast att jobba om man inte måste. Utan det är att, det är ofta så här, jag har någonting tråkigt jag måste göra. Åh vad kul, då sitter jag och jobbar på det här blogginlägget eller den här serien eller så. Som jag absolut inte borde ägna mig åt liksom. Ja, jag vet inte heller om det. Men jag tycker nu när du pratar så tänker jag också... Du har ju också varit med i Tankesmedjan. Mm. Och där måste det väl ha varit ganska mycket så här nu. Ja, gud. Ja, det är en speciell sorts ångest. När man sitter så klockan 3, stirrar på ett Word-dokument. Har typ knappt skrivit någon så här mening. Man vet fortfarande inte riktigt vilken idé man ska välja. Så vet man att det är typ en timme kvar till sen. Ja, ett fruktansvärt känsla. Men oftast är det ju väldigt, väldigt kul att göra radio också. För det finns någonting, det försvinner någon prestationsångest när det går så snabbt också. Liksom, att det bara är att kasta sig in, säga något dumt, gå hem. Brukar ni få mycket respons på Tankesmedjan? Ja, nu har inte jag varit där på tag, men när jag jobbade så fanns det en väldigt tydlig trend att man får väldigt, väldigt, väldigt mycket mejl om man har pratat om Sverigedemokraterna. Eller om man har typ sagt någonting feministiskt eller så. Men framförallt om man har pratat om Sverigedemokraterna får man dröser med mejl. Och att de går in och granskningsanmäler allt som är kritiskt. Så då, de dagarna var det jättemycket respons. Annars, ja. Några mejl om dagen. Okej. Fråga till. Ja, skulle du vilja vara med i Tankesmedjan igen? Jag fick frågan om jag ville göra krönikor. Så. Men nu hade inte jag tid. Nu, men kanske någon framöver så. Men kanske inte så mycket. Har vi några fler frågor? Ingenting från den här flanken. Ni så bara... Jo, titta! Ja. Ja. Men jag undrar lite vad du tänker kring så här, humor som metod för att visa politiska frågor. Så här, är det framgångsrikt eller kan du liksom få någon slags bakslag? Eller så här?
Jag tycker att det är ett jättebra redskap, men till en viss gräns. Jag tror inte att, eller jag tror inte jag skulle kunna liksom göra någonting av alla frågor till exempel. Eller så, det måste vara, eller typ vad man kan, eller att det finns även vissa nyheter som det känns som att det här kan man inte skämta om. Så. Men så finns det de som är liksom, passar väldigt bra för det, och det finns poänger man kan göra politiskt som humor är, tycker jag ofta är det bästa sättet. Och det blir också lite lättare att ta till sig än att någon bara står och maler typ, som jag kan känna så här att jag lätt skulle kunna bli någon människa som typ skriver så här jättelånga tråkiga insändare typ, om jag inte gjorde det här. Jag tror vi har en fråga till. Ja. Vilken målgrupp är roligast att skriva för? Eller vilken liksom, vilka människor tänker du läser dina böcker? Det här blev lite så här undvikande svar, men jag brukar faktiskt inte riktigt tänka på att någon ska läsa det, fast även om det är för typ en tidning där jag vet så här, de har läsare och så, men att i alla fall inte när jag sitter och spånar och så. Men om jag tänker på någon så tänker jag kanske så här, mina kompisar typ, vad skulle de tycka är kul? Ja, nej, någon gång så har jag fått frågan om så här, vill du göra någonting för den här tidningen? Och så är det liksom att jag får för mig att det ska vara på ett visst sätt. Fast det de har frågat mig om är typ så här, gör sånt som du brukar. Men jag tänker ändå att det måste vara för en viss målgrupp. Och hur tänker någon som är 50 och bla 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 bla. Och så blir det jättedåligt. Så, så det känns lite farligt, men ja. Det är ju väldigt lätt för mig som håller med dig och tycker att du är briljant och har bra poänger. Men har du någonsin fått något fall av något mejl eller någon historia där du lyckats liksom omvända någon genom din humor till att tycka något annat än vad de gjorde tidigare? Jag kanske i någon så specifik fråga att jag har varit såhär, nu fattar jag det här problemet eller så, men inte, jag tror inte typ att någon som tecknar serier kan såhär dra en människa från höger över till vänster liksom, även om det vore underbart, men nej, alltså däremot jag brukar tänka på det som att såhär att en serie eller en serietecknare kanske inte gör så jävla mycket till eller från, men däremot så är vi nu ganska många som gör så politiska, feministiska serier, och det tror jag verkligen kan göra något slags avtryck, just att man är nästan som i en rörelse liksom, som jobbar mot en gemensam grej, och det tycker jag är jättehäftigt, dels att vara en del av, men dels att få ta del av typ när man läser de andras böcker och serier och så. Väldigt roligt. Tack så jättemycket. Jag tänker att, eller var det så att det var någon som hade en fråga till som blev så här helt uppgiven nu? Ja, titta där. Ja, kör. Du är ju så pass ung tjej och så framgångsrik. Jag är mycket förvånad och mycket glad. Men hur mycket fick du stöd från din familj eller vänner eller syskon som stöd eller uppmuntrar? Vem gjorde dig? Jag kommer verkligen inte från en så typ politisk familj. Det har väl alltid varit något intresse så, som jag har haft lite för mig själv och så. Och det är inte heller, jag kommer inte heller från någon familj eller släkt med så, där man har något speciellt så intresse för kultur eller så. Men jag har alltid fått väldigt, väldigt mycket uppmuntran. De har tyckt att det har varit jätteroligt att jag har hållit på och så. Men i början var de väldigt oroliga så att, eller typ tyckte jag skulle plugga till någonting riktigt så. Men nu har de slappnat av med det och tycker det är kul. Du fick ju uppmuntra och stöd från din. Ja, ja. Det är verkligen, det är jätteskönt att ha fått det, eller att någon så tror typ att man tror på en typ. Thank you.
Ja. Ja. Tack, Nanna, för att du kom hit då. Ja, tack så mycket. Tack. Förlåt att jag inte kunde svara på allting. Det här PS, det är ju liksom en show som vi kör en gång i månaden. Vi på Punkt Medis, mitt namn är ju Alle, jag kom på det lite senare och bara, nej, jag glömde presentera mig. Men då kändes det så konstigt att göra mitt i det här samtalet, så att jag väntade till nu. Jag heter Alle, jag jobbar här på Punkt Medis. Och Punkt Medis är ju Medborgarplatsens ungdomsbibliotek. Vi gör punktshow i samarbete med Studiefrämjandet och Hallongrottans vänner. Nästa gång, då kommer Caroline Seger och snackar om sin favoritbok som hon lärde när hon var 15. Tack så jättemycket. Nu ska ni få höra en låt till från Randiga Rut. Tack så jättemycket.